Tjena, tjena alla. Flavio här, tillbaka efter en vinst. Det är mycket bra att vi vann igen. 3 poäng, 3 viktiga poäng mot Vasalund. Inte helt perfekt prestation, men det är allt bra att vi vann. Vi tog 3 poäng. Och vi fortsätter kämpa för toppplats och att åka upp till Allsvenskan igen. Idag är jag här med Skåneflor här också. Tionari är där. Så det är bra. Inte vad jag tänkt vi kunde ha spelat mot en av de sämsta lagen i serien, som Vasalund. Det är alltid bra att vinna borta. Det är alltid bra att vi vann. Bra att Kajalan gjort sitt första mål i HIF-tröjan. Men kanske vi kunde inte försvara så mycket på sista minuten som det vi har gjort många gånger i år och på flera år sedan. Så det är inte så bra att försvara på sista sekunden, men visst det var så 3 poäng. Samma start 11, men idag vi spelade bra. Vi imponerar oss själva att skapa mål. Och det är bra som HIF, vi behöver att vinna alla matcherna. Om vi spelar bra eller inte, 3 poäng är alltid viktigt. Och det är så nära vårt Skånederby. Det ska bli jätteroligt att spela mot BoIS igen och vinna. Det ska bli fint. Det ska bli fint att vinna. Jag hoppas verkligen att vi ska vinna. Det är alltid målet. Intressant att höra i matcherna. Discovery Plus. De pratar om Van der Hoek. Många klubbarna, utländska klubbarna, som har intresse för han. Det kunde bli tufft att byta en så stor spelare för oss, the Flying Dutchman, som jag gillar att säga, för hans nickade mål. Men jag hoppas han kan stanna, och han är så viktigt för laget just nu. Så jag skulle hoppas att han kan stanna med oss och fortsätta att bli skidekung i Superettan och i HIF. Jag gillar vad jag har sett från Aqua. Jag tror varje match han är mer hjärtförtroende, han känner med hans lagkamrater och spelar bättre varje match. Det är bra att Kajet gjort sitt minuter igen. Så det är alltid bra för laget att vi fortsätter att bjuda spela minuter för båda, och båda spelar bra för oss. Inte så många kritik för Jörgen Linnartsson idag. Bara att vi kunde bli offensiv hela 90 minuter, men jag vet att konstgräs, långresa till Stockholm att spela en match midvecka, så det finns många om hans väl att hur offensiva vi ska spela i andra halvlek om vi har en 1-0 ledning. Men jag tror det är en match som HIF kan vinna om spela
Kevin är säkert bra utan risk, som vi precis gjort. Det finns 3-4 räddning från Lindegård idag som hjälpt oss mycket och ta 3 poäng. En annat fint topic. Bara idag jag har sett vi har en spelare från varje nordiska land i laget. Bara inte Norge. Vi har Brodvarsson från Island, Henriksson från Färöarna. Vi har dansk spelarna i Lindegård, Kajalain nu från Finland, och vi har inte en spelare från Norge. Så det skulle bli intressant om Gangvist kanske kan ta in en ny förvar från Norge, så vi kan ha en spelare för varje nordiska länderna. Det skulle bli intressant. Och en spelare är bra också, det skulle bli mycket bra. Så det är bara ett för video. Jag är glad att vi vann. Det är alltid fint att se HIF vann och vänta för derby. Det är alltid intressant. Jag har sett många kommentarer om personer som inte gillade mina taktik inför sista avsnitt. Speciellt om var skulle Huck spela. Det är bara att se han funkar bra där, men jag verkligen tror han skulle bli lite mer bättre på absolut topp i planen. Men det är bra, vi vann. Vi väntar för en arkivalen. Jag hoppas det nästa gång jag pratar om en vinst också. Så det är allt för idag. Jag hoppas ni gillade mina video. Kom aldrig att förlåt. Hoppas det är inte corona. Dela dina video med din lag, med dina kamrater, dina vänner. Kommentera här. Subscribe och vi ses på nästa video.